Ja, jag gjorde det. Du skrev dagen innan också. Ja, just det. Nu ska jag göra ett medemindtrick. Jag fyller inte år idag. Repeat after me. Du fyller inte år idag. Nej. Ja, det är jag som ska starta det. Ja, det är du som går upp i det. Det som är ironiskt. Alla kan ju se det på forumet, men ingen kan se det på Facebook. Jag kan lita på er, men fan inte på mina, ja, mina släkt och vänner, vet du, på fejan. Någon måtta får det vara. Ja, men grejen är att jag fick ett mejl om att du fyllde år typ dagen innan. Det var därför jag skrev det. Jag läste ju inte att det var dagen innan. Vänta. Du får ett mejl. Har du prenumererat på när jag fyller år? Vad är det här, Annu? Nu blir det lite rädd. Nej. Du har ju tillgång till My Anime List och My Figure Collection, så ska du ha mer? Vad är det här då? Va? Behöver du veta mer om mig än så? Ja, precis. Eller vänta, var det via Skype kanske det var? Jag tror det. För de brukar vara det, ja. Jag använder inte det längre, nu när jag har Discord alltså. Jag saknar inte det där bruset i Skype, alltså det är helt underbart. Bruset var väl från mig egentligen, var det inte? Jag tror det var så, för att det var ju alltid jag med mitt headset. Mm. Det lustiga är ju att jag tror att det var för att det är någonting med min dator. För det fungerar bra på laptopen, men inte på den här. Ja, men du, när du kör med laptopen och kör Skype, då är det som en jävla hårddisk där det går fullt ös. Du pratar. Ja, så det var i alla fall till med det i alla fall. Nu står jag här med ett proffsigt mikrofonstativ och en liten snöboll som mikrofon. Så nu ska det vara crispy till det maximum. Ja, jag kör. Vad kör du för mick? Blue Snowball. Ice modellen också. Det är väl den som är typ praktisk och lagom. Ja, precis. Det är ju lagom prisklass, så det är bra kvalitet ändå på det. Men är det samma företag som har tillverkat de här Yeti eller vad de heter? Precis. Ja. Yeti är ju mer så att du kan ha bords också på dem. Och kanske justera lite med grejer. Alltså snowballen, då måste du ju... Ja, vad heter det nu då? Måste du justera själv på datorn? Ja, just det. Ska vi se... Ja, nu är det bästa bandet. Nej, det är verkligen inte bästa banan. Det är typ det sämsta någonsin. Kan de lika gärna ta oss länge åt helvete. Så tycker jag. Jävlar vad glad. Herpaderb. Herpaderb, den jävla lura kid. Catphrase! Catphrase! Det är hans nya voice line. Han säger Reinhardt. Wow, det måste jag ha. Fullständigt taggad. Catch free! Jag åker ut och ställer mig på skeppet här. Tänkte jag. Så gör man så här lite. Man ska justera Discord-ljud kanske. Volblad står och skrattar åt mig när jag ligger och sitter och hukar bakom båten här. Tjena. Volbla, varför har du skickat en länk till Pokémon Go? Jag råkade det. Jag ska inte ändra din volym. Jag tror vi kommer att dö. De är inte på den här nya modellen. Jag tror vi kommer att dö här ute, men det är bara så. Varför står ni där borta? Jag vet inte. Jag var i Discord och justerade lite ens inställning och så att jag blev inbjuden till Pokémon Go-grupp. Vi ska ta dem i röven och kommer. Oj, han har mer. Oj, shit. Va? Roken funkar inte. De har Orisa och Roadhog. Ingen sköld, ingen sköld. Han vet inte att vi står. Han är bakom oss. Vart tar han vägen? Har de ens någon? Nej fan. Har de någon som kan flyga eller? Nej! Jävlar. Jag kommer inte ner. Nej, jag kommer inte ner. Jag står på kanten. Åh shit, jag är ner!
Hur långt fram är ni? Jag vet inte. Jag står här med... Ja, vem spelar Junkrat just nu? Oh, blev du sniped? Jag spelar Junkrat. Nej, jag skallan. Sniped, ja. Ah, av där. Deras tank. Och där har vi Volvla. Hur är det ni ser? Jenny är fortfarande typ i vårt. Där är han, okej. Okay. Oh shit, jag blir slipad. Av någon. Ja, Jenny är nere. Jag går på Risa, Och jag dör innan jag hinner fram, fuck. Hur många är där? Jag har en Roadhog. Och en Orisa, helvete. Varför får jag ner? Och en Widowmaker står på långt av som sniper. En Widowmaker, okej. Och står på platån där uppe. Nej! Det är bara kött. Shit, de har Risa där. I alla fall tillbaka till det. Det är bara backen. Ja. Är den bakom oss? Nej, det var inte. Jag blev sugen. Jävlar, vad fan är det? Widowmaker någonstans? Nej då. Där är hon! Åh, jag har henne! De dör inte! Fuck! Vi vevar som män! Nej, boostar du mig? Nej, vänta, vi har ingen annan. Ja, hon är död, Okej, bra. Vi har en Jenny bakom oss. Vi har en sniper, Widowmaker top. Han har någon vänster eller också. Widowmaker top. Oh. Nej, fuck! Nej! Tillbaka! Vi har Genny bakom oss. Jag fick en del. Fucking Genny. Jag kommer tillbaka, de kommer nu, Eller, vi behöver inte stå så långt fram. Nej, backa. Oh, shit. Nu ska vi backa, tror jag. Är du redo? Jag står där uppe i alla fall. Vänta på sköld. Nu. Genny höger. Genny. Åh, oh, hajnon, bakom mig. Fick jag honom? Nej, jag missade! Fuck! Jävlar. Det är någon till vänster där. Ja, det var McCree. Ja, det är han som är till vänster. Nej. Ja, det var han. Jag ser honom. Jag hänger själv 200 själv på nu. Vill du med? Nej, längst bort. Jag har henne! Shit, jag dör till henne! Jag sitter fast! Jag fick bort Widowmaker! Det är dags att fucking manna! Oh shit, nej! Varför gör du sådär? Oh nice! Nej! Ja! Nej, och så har han Mercy också! Fuck! Vi backa lite kanske. Ja, vi har inte direkt en tank. Widowmaker är uppe så länge. Jag skickar ner den åt helvete. Genji. De springer runt på andra sidan. Oh shit. Gå till höger där. Kan någon ta Orisa? Oh shit. Nämen. Bra. Hej då, Risa! För två gånger han fuck! Får ni det? Yes, nice! Anna är under rom. Han har en Macrino också. Här till vänster. Ja. Öl 3 ren. Jag har öl 3 ren. Vi ska hålla det i 5 minuter, fy fan. Ja, lätt. Widowmaker längst bak. Och en Genny. En till höger, det är Genny. Genny höger. Nästa! Varsågod. Kom igen. Bra. Okej, gömmer. Ner själv. McCree kommer. Oj, shit. Jävla granaten alltså. Oh shit. Ingen kör snart. Jenny är vänster. Jag ulti är redo. Jenny är bakom. Det är någon på här. På oss. Var. Okej, okay, de är mitten där. Han går åt mig. Det är lugnt. Aj,
Stopp, så åt han dig? Han med symmetra eller? Han kom på mig. Där han, där han. Han kommer emot mig. Jenny är bakom oss. Ja, vi ser upp. Åh, vad säger Jenny? Där han, jag är på något. Är han död? Nej, det är han där. Nej! Bra. De är en annan, Åh, oh, de är McCree nere. Ah, shit! Yes! Nej, du stod där! Shit, vad jag laggar just nu. Fuck, Risa. Nej, inte han. De är symmetra, va? Ja. Någon till på vänster, någon på vänster. Så nere nu. Där han, ge ner. Vänta, de är mig va? Ja. Yeah. Du är, tänk inte. Åh nej, ingen du. Ingen kör. Jag vet inte om jag var. Aj. De är kvitt i höger. Vi ser, jag går här då. Hej då! Det var en annan. Ja, jag är slipad. Jag tar den här. Jag hämnas dig. Jag dog aldrig. Det är det. Okej, fall back. Yeah. Stand behind, bro! Jag jävlar, jag dog. Jenny, kom upp till mig. Jag får skjuta ut mig innan jag händer. Lägger ni? Fuck! Nej, jag slipar. Nu kommer de in här. Fuck! Nu dör vi. Det vi jobbar på. Nu dör jag. Åh! Varför kan du kan du sluta? Kan jag få alla tre? Nej, fuck. Fick mig! Hon är precis på att frysa mig. Vänta! De är nere. Åh, mig solti. Fuck! Hon har ulta innan. Det är riktigt bullshit. Jo, Risa har inga vapen. Jag missade Soldierna helt och hållet. Såg hur fan det riktigt till vänster. Auto aim! Fuck! Hur han är uppe igen? Vad är det här då? Åh, oh, de har en shield generator. Ja, precis, vi också. Måste gå in, gå in. In i punkten, in på. Nooo! Det här dret sig med, de borde fan bli nerfad. Aboo! Legist. Genjiman, legist. Visst kan en bra väg till slut. Det är inte sant. Länge att Hamsten dog ju direkt efter det där. Kan vi rapportera honom? Rapporterad som legist. Legist. Åh, jag är så nära en lootbox också. Som man äter på julafton. Som kommer fisk i. Attack. Ja. Är det dags att vara en attackerare? Mm. En attack mig. Oj. Hihi. Det är dags att vara någon som inte dör. Amazing. So call me maybe. Ain't gonna happen. But here's my number. So call me May.
tror du de skulle säga ja på det? Ni hao, jag har guld att sälja. Hit a weak push. You didn't make the cut. Käka pigelin. Vet du vad? Åh, oh, hur hon laddade upp sin punch, det är så cute. Först upp som en fiströrelse, sen bara fram. Boom, boom, boom. Hej pappa. Okay. Pappa 76. Det här blir det, här blir det Elitserien Classic som spelas nu. Frölunda mot Färjestad. Ja. Jag har ingen skridsko emot. Just det, det finns också. Ja, det är en... Där är det. Oh my gosh, vad mycket skadade. Jag tog den i vägen. Nej men ohohohoho, jag blev headshotad direkt. Vill du vara en sniper? Han tog en väg. Jag tror dog det. Road också till vänster. Han är död redan. Ja, okej, bra. Nej, vi kan inte gå här då. Fuck. Diva, kom. Oh, oh, oh. Det kommer Kree. Ja, jag kan bli gärna kappa då, okej. Okay. Vi fick gå runt. Ja, oh, där var någon. Nice. Fan, sköt den här från spår. Haha! Åh, vänta, det var du, Volbland. Sorry. Jag tror det var... Jag tror fienden hade en diva. Okej. Okay. Ja, det var ett rekord. Vi höll dem bättre, vi höll dem bättre än vad de gjorde. It's cool. De tar höger. Geni. Ja, han är topp. Vart fan tar han vägen? Nej, sänkte! Fick jag honom. Yes. Fucking Genji, man. Nej. Helvete. Ja. Är det ingen där? Ingen där? Okej. Okay. Varför då? Det är en kort till vänster, tror jag. Jag tror McCree och Mercy. Jag är själv här på punkten. Vad fan gör ni? Nej, jag skiftar. Jag skiftar. Det är fusk. Det händer så ofta när man börjar på. Yo, Sovereign är här allihopa. Typ, i chatten, i våra minnen. Har ni nytt ult in eller? Jaha, nej tyvärr. Jag wasted den på ingenting nu. Jaha. Jag räddar Kenny. Och så ska vi grappera där kanske. Jävla nytt på en pi. Vad shit. Deras hand som är bra på sig. Så! Ja, jag missar väggen med. Ja, det missar väggen. Bakom, bakom, bakom! Han är bakom. Han dör. Åh, bra dog. Fick mig. Hanzo! Oh my god, han får mig i luften! Det är så dålig! Alla är här inne! Mercy är inne du efter! What? Som pågår! Jag ville flyga in med den. Oh, bra! Vi behöver något kanske... Senjata är död. Deras McCree är den enda som går. Hanzo! Okej, okay, gå in där. Oh, fuck sick! Nej! Men här står jag och... Okay, sure. Är det lugnt där borta? Jag vet inte. Jag kan testa. Jag är jättedålig på det här spelet, känner jag. Ja, men... Jävlar den där. Nej, vad du tvingar den här. Jag vet inte! Jag vet inte vad jag gör. Jag kan inte spela här. Jag har hållit uppe. Och de är med också! Jag fick deras hand. Han tar ett HP. Ja, han tog... Han tog healing. Jag ser han, jag ser han så. Du överlevde. Vinner vi? Nej! Jag dödade inte två pers, jag kan ta dem. Jag ultar! Oh my god, jag tror det var oh, nice! Game over. Woo!
Suck it out of me. Ja, det var då jag vet det, jag fick min double kill där också med kravaten. Ta den där också. Det sa väl en gång. Men han kommer aldrig in på Discord kanske. Han är för fin för oss. Shit! Sällan carry mode. Fuck yeah. Yeah boy. Jag vet inte. Faktigt att se. Jag skriver ju också i Terms of Service, om Sovereign skulle vara med, då skulle ju han få vänster hand bakbunden. Han fick inte välja Hanzo, Genji, Bastion eller Widowmaker. Och medan alla vi andra fick säga att Steins Gate är sämst. Va? Yes. Jag kör tank om ingen kör heal. Ja, jag kör det. Om ingen kör heal. Ja, det blev lite fel. Jag kör antingen tank eller healer på den här. Alltså. Fucking what? Yes, you heard me. Du läste inte Terms of Service, va? Dra Reinhardt och Bastion, men kanske. Kan vi göra? Nej, alltså det här fungerar lika bra. Vi har provat det tidigare. Att Orisa Bastion fungerar också. Ja, men alla tre fungerar alltså skitbra. Om du står jo, men, vi, ja, men då kanske vi tappar lite damage up. Vad ska jag stå någonstans? Nej, men Reinhardt är ju bra. Men köp Bastion. Reinhardt är en riktigt tysk man. Nej, vad är det bra att ställa Bastion och stå någonstans? Bedlen bakom Matthews precis i ingången. Vi brukar sätta skölden här någonstans kanske. Sen förhoppningsvis om de inte har någon färra så klarar vi oss ganska bra, men... Det är Zelda, det är Skellan och Tachikos uppgift att ta färre om hon kommer. Ja, mer Zelda tror jag än jag. Om vem kommer, sa du? Farah. Greetings, you little girl. Are you lost? Jag var ingen på toppen ännu. Har du en Bastion? Varför har de en Bastion för? Det är inte rätt. De ska inte ha en Bastion. De har två efter väggen. Ja. Suger dem. Laddar dem. De går till höger. Nej, där har de. En Bastion av någon anledning. McCree är bakom oss nu. Aha, bra. Jag håller fram, jag håller fram. Ni får... Oh shit. Haha! Shit fungerar. Jag tror de har en symmetr också. Ja, jag vet inte vad de får ut av en symmetr. Oh jävlar, Bastion är bakom oss. Alla går runt. Nej, han är topp, han är topp, han är topp. Jag drog av McCree. Jag ser honom, jag ser honom. Jag kan inte träffa. Nej, han är där. Okej, okay, ja, okej, okay, du ser. Jag kommer med Google kanten ska jag flyga till. Google kanten. Genji vänster. Nej, nej, jag är väg. Åh, ja, tack. Nej! Jag har ingen röst! Vilken röta! Nej! Så bra för det här laget. Det gick bra tills det slutade gå. Oh shit, vi fucked va? Aaaaaah! Tackla! Nej, och så ultra! Nej, okej, okay. Ja. Fuck you! Double ult. Byte till reinhjärta då. Ja, jag vet inte. Någon som kan stoppa Genji egentligen. Varför drog jag den där för? Och vem kan stoppa Genji? Nobody can, that's who. Ja, precis. Jag vet inte. Mig kan väl, kanske. Ja, jag fryser. Är det någon som proxar? Ja. Bra. Men Reinhardt till.
Två Rhino. Genji kommer på vänster. Oh fuck me! Det där var inget roligt att se. De är på vagn. Vänta. Jag ska ta. Ja, de har ju... Fuck! Nej. Fan, på grejen. Oh no. Åh, gud. Oh no. Jävla bastion. Nej, fuck, de har ingen Reinhardt. Nej, jag är Volva. Fly. Run away! Det tar jag, jag har. Nej. Nej. McCree vänster. Åh, jag körde in i vägg. Fuck. Åh, det var toppen igen. Nej. No. Nej, men inte. Missar hela laget. Bra jobbat. Allvar. Nej. Jag fick mercy. Det är lite. Oh no. No. Contesta. Hon vinner då. De vann. Nej. Är Shimet unlocked, va? För att vi förlorade. Thanks. Blackjack. Uh-huh. Vad för teamen? Var de här vi mötte nyss eller nej? Det är ett nytt gäng, va? Jag försökte hoppa, det gick inte bra. Yay, self-loafing. Det gick ju bra. Ja. Epic! Rare! Legendary! Golden Legendary! Geras versus Jaina! Det var en rätt bra impression faktiskt. Vi har lekt sådär, det är en grupp på LTU. I deras Discord-chat så har vi hållit på att bara... Vi försökt översätta Hearthstone till svenska. Eller det mesta led, då säger vi bara epic, och så säger vi, vad fan heter de där warrior-dvärgarna? Everyone, get in here! Yeah. Allihop, kom in här! Green Patron, så var det. Just. Soldier 76. You are not prepared. May. You are not prepared under den här pepparkaksgubben. Jävla. Perfekt. Mercy har de också. Kan sätta en arm på mig. Får jag näsa? Oh, den riktar ner min näsa. Oh shit, nu händer det. Ja, nu vinner vi lätt. Oh shit, nu hamnar jag efter, vänta. Nej, missa. Jag kliar mig i näsa just när du sprang ut. Mercy till höger, Mercy till höger. What? Åh, oh, det är mig där. Mig. Åh shit, nej, nu hoppar jag. Kom till Volbre. Där. Mercy slow. Push.
Tänk mig, oh fuck, nej. Jag hade ultier red också. Så vi får mot den, såklart, Tachiko kampar bak. Get in. 100% ult. Everyone! Get in there! Flyger lite. Rådag under, under. Soldaten. Oh shit, vem dog? Ta hit, eller? Oh nej! Oh shit, ja, de har så läsa sin ult. Var det deras eller våran? Har de med diva? Jag tror inte. Tänk mig, May kommer. May på mig. Vem är själv på punkten där? Åh, oh, sorry. Fuck, ultar! Ja, de är diva också, okej. Okay. Vi har en rådag bakom oss. Hej nu! Nej! Fuck, hon fick mig. Han. Hur blir man bra på det här spelet? Någon bakom oss, bakom! McCree bakom! Ja, vad gör han på något? Nu. Dreiser, kom dit! Nej! Krasser! Jag är på punkt, Åh oh, nej, Vulton! Nej! Åh, oh, jag klarar mig! Jag healar! Jag var bra. Nej! Åh oh, shit, Roadhog! Fuck! Han är bakom. Va? Oh my god, det där var som en jävla skräckis. Jag fick en hook i ryggen och så vände jag om så såg jag han rätt i facet. Men det ser ut som att han var från, direkt från Moana, den här nya Disney-filmen. Pixar'n där. Så det var lite mindre läskigt då. Lite mindre läskigt, men det var chockande ändå. Som om Disney. Han är direkt vänster. Jag tror det var så... Som Corporation, jo, men... Åh, du sitter fast där. Nu valvar längst ner och nu dör jag till en Mercy. Mercy död! Nej, inte Mercy, utan... Oh shit, jag är längst fram. Det är inte bra. Det är hela tiden Roadhog är bakom dig. Det är moralen i det här. Det vore inte möjligt. Hur fan kan Roadhog vara en stealth-karaktär? Hur? Man vill inte tro på det. Okej, vi ska nog vänta tills alla är samlade sen. Det här var mindre bra, tack. Men jag höll. Nej! Oh, yes! Nu dör jag till mig. Fuck! Ah, fuck, jag ultrar här. Aldrig hoppa här. Bara gå på dem. Slå på dem. Slå hårt på dem! Ja, jag kommer... Alltså, hur kan vi inte dö någon, alltså? Det blev inget slagande. Mm. Ja, samla er istället. Jag har ult också. Ja, jag kommer. Men... Vem vill vi sätta upp idag? McCree. Nej, alltså av oss. McCree den. Är de bakom oss eller? Oh shit, nej. Det är inte bra. 40 sekunder. Ja, då ska vi börja köra in. Okej, okay, yes! Go! Power Rangers! Take mig för jag har ult. Nice, rygg! Jag har någon på mig, fuck! Soldier kommer från bakifrån. Fuck! Alltså, varför dör inte han? Shit! Anna! Din gumma! Fuck! Shit, 10 sekunder och vi inte på den där. Mig också. Köp på cellen. Gå på punkt allihopa! Nej! Det är typiskt, han timern är så rätt också, det är inte rätt. Det är inte rätt sist. Det borde vara förbjudet. Det vill jag se vad han gjorde där. Det är säkert den sista också, eller? Eller hur? Ja, det var... Han kom precis tillbaka från spana. It's jag vet inte om det var helt planerat för dig. Det kan du inte klart. Så
råd att gå ett stycke kött. Ja, det är ju rätt bra tanken. Men Soldier äter ju upp honom. Lootbox! Legendary! Jag fick pappa, jag fick Soldier 76 skinnet. Och det är så jävla fult. Fuck it, jag creeper. Och han påminner mig om Bionic Commando. På den vänster. Lull. Det är spelet. Ajo. I'm not a miracle worker. Well, not always. Oh, cool. Can you spray? Man vill ha alla skins som inte är tillgängliga eftersom man inte hade Overwatch när det var special events. Yeah. Som till exempel det här skrivet. Mercy Witch. Jo, precis det. Vill ha det så bad. Eller New Year. Mig också, riktigt gutt. De är bra. Hennes senaste är lite sådär. Beekeeper. Mm. Jag ska kolla just här, för jag tror att... Jag tror att hennes... Hennes midja är smalare faktiskt. Med det här. Det skriver att du inte är det. Jo, alltså jag tror de skulle fixa det, men antingen så har de inte gjort det, eller så sa de bara det för att lugna ner allihopa. Jag menar, it's only a game! Why you have to be mad? It's only a game. Ja, den här jävla banan. Jag ska prova bara offensiv nu. Tror jag. Då är det dags. Nu är det dags igen. Du påminner om den där slutlåten till Nalle. Nallepu? Nej, Nalles stora blåa hus. Eller heter han Nalle? Jag tror det var. Nej, eller Nalle har ett stort blått hus eller något sånt där. Ja. Slutlåten så skjuter kungen med den tiden. Nu är det dags igen att sluta och projektera programmet. Är inte Panettos låt de sjunger det? Nu är det dags igen. Åh nej! Du! Åh. Boom. I'm jelly. Och så har vi... Åh, Pumpkinhead Reaper också. I'm so jelly right now. Fuck, jag skulle tagit Mercy kanske. Ja. Jag får flanka och se hur det går. Jag ska gömma mig turn och sen bara banka på dem. Där är det ingen som kollat lägre eller? Åh, de är snabbt. Inget som Mercy inte kan. Min ny bossen. Rådåg vänster. Jag tror det är Swidow. Missa min flashbang. Bara. Oh, nice! Ooh!
What the fuck is this? Jag är bra på någonting! Jenny kommer. Jag ser nu. Oh goodness. Oh my goodness, jag fick 2 lucky kills. Jag är bra på någonting. Den han så hör. Någon på höger, någon på höger, någon på höger. Oh shit. Nej, det är jag, det är jag. Nice. Bra press. Färre, topp, färre, topp, färre, topp. Det är en gun dynamo. Han har en McCree. Det är någon som är helt där, eller? Det är lugnt, jag tar en health pack. Rolldog missar sin ok. Yes! Jag tror han är vid capping points. Oh, jag håller redo, jag håller redo. Ho! Och var det där? Oh shit, färre. Genji, någonstans? Ja, han är boss. Ja, fucking Genji är bara. Vad håller han på med? Jag missar allt alltså. Vad håller han på med? Nej! Han är längst bak. Han är inte uppe! Bra. Fick någon, bra. Möjligt till honom. Ryggen, tack så god. Va? McCree är här till höger om oss. Nej, jag dödade honom. Fick honom, okej. Okay. Ja, han ligger som ett litet skrumpet lik. Ja, en färg där. Nej, fuck! Jag ska flashbanga istället för att rulla ett. Ja. Roadhog på höger. My servants! Du fick den killen också, what the fuck? Vad är det för combat medic bullshit? De har lurs ju här uppe till vänster. Ja, det var lurs. Jag har en ult raid också, vänta. Ja, jag ser dem. Vi ser hur kommer han upp på de här. Skit i att ta honom, låt han springa där för jag måste tillbaka tills han kommer ner. Ja, nej. Jag går ändå upp, säkert att ta shit. Nu upptäckte de och jag såg ut honom. Eller ja. Nu tar man en tracer. Oh no! Fuck, han deflektade mitt skott, tror jag! Oh. Det är en pro Genji. Det är någon Genji-top. Is that a pro Genji? Apparently so! Blev skjut! Come with me if you want to live. Dun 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 dun. Var det så här när man gick? Hon är excellent, bra. Där är du. My lady. Ni vann spelet. Det är så rätt hoppet typ. Jaha. Han såg bakom oss. Han så dog. Men Genji är där. Oh, what? What the? Wow, jag måste ha aimbot eller någonting. Jag tog glatt. Oh shit. Jag såg på long range med min linje. Oh shit. Det var inte bra. Bra, tugg. Oh, rövhåg. Nice. Det låter som en sjukdom. Oh, den färre här bara. Så lite höger. Jag ser honom, Jag fick färre. Bra. Gå till höger och kolla svingen där. Gå in och dö allihopa så kan jag få play the game med det. Så lite färre, höger. Oh, fick honom. Nice. Oh jävlar, det här var ju fett. Ja, här är folk. Achievement unlocked. Lockdown. Jag vill också lockdown. Wow. Jag stod en busk hela tiden också. Ja. Busk question. De ser det inte ens. Jag hörde att de tyckte sen att de fattade att jag stod där, då var det dags att flytta på sig, men... Jaha.
Det var 7 som röstade på Genji, vem är förrädaren? Jag röstade på Genji. Han var bra. You dare? How dare vi, you? Vi försökte en solo ult här sen, så han kanske inte var jättebra. Vad är bra som attack på den här banan då? Nej, den ska vi inte ha på attack. Eller för resten på Transformation. Ja, det var två. Du behöver två healers, eller ska jag switcha till en tank? Nej, vi tar två. Så gör jag så här, så tar sällan tank och så tar jag en tank också. Ja. Wow. Ska vi try hard on that? Då ska jag lära, jag har inte spelat. Okej, okay, det där är healing och där har vi speed boost. Perfekt. Vad vill du ha mer förutom AFA? Roll dog in. Det där var push, yes, det var push. Vad var E för någonting? Ah, det är boosten va? Du boostar upp den som du har. Ja, just det, okej, okay, 12 sekunder spel. Okej, okay. Okay, I'm ready. Let's go. Ready like a... Vad fan ska jag Lucio där igen? Hon är brasilianer. Okej, okay, jag kör en snabb speedboost då, så kör vi bara med dem. En Hanzo? Nej, stå där! Du, jag måste kanske byta till healing också. Den är borta. Orisa, Genji. De har en massa turret precis bakom här. Mm, precis. Ja, jag håller på capture. Ja, du, jag... Det. Jag tar av min liv, men herregud. Du... Vad gör vi här på? Jag vet. Ta inte! Mm, så här! Köpa bara. Yes! Okej, ni först. Nice! Try hard much, yes. Nej, hon kommer! Ja, eller så. Ega. Woo! Speed boost. Jag ulti redo? Den kan ju. Jag ser det. Är det vår diva? Shit. Shit, där kommer de. Nej. Fuck. Han låg. Mm, nice. Den här gick inte bättre. Oh shit, jag gick in själv där. Det var lite dumt. Jag vet inte, som är kvar i basen. På alla ultis, eller vad fan är det här? Nu gick sällan in, så kanske vi ska få det med. Vänta på mig, jag slaktar det. Jag kommer in och rest sen. Så det är lunch! My servants never die! Oh shit, det var inte bra. Oh!
Åh, oh, shit. Minnen, du fick av ett. Puh. De har grupperat sig in där. Vi måste gå runt och ta dem på de vänster. Speedboost! Ja, jag är kvar i bas. Vi får gå... Ska vi gå vänster? Vänster upp kanske. Ja, vi kan ju gå upp. Hela yes. Vägen. Vi måste gå runt här nu. Vi går bakifrån, bakifrån allihopa. För jag de gömmer sig i hålet här nu. Okej, okay, jag mättrar med. Mycket skit här. Såja! Nej. Åh, hon drog ner oss! Nej. Shit. Det är bra, håll dem där. Yes. Så länge det kan. Ska vi göra en gång. Vi ska göra en stor fucking. Tänk dig. Vad slags är det? Det är den här Rotog. Kom igen, du Rotog! Hultar! Shit, han fick inte! Aj! Fick han andra? Vänta, jag ska kolla här, för ultin studsar inte bort. Sandberg, jag har sköld där. Fuck. Jag har missuppfattat en hit. Är det 1000 HP temporärt? Som försvinner ganska fort. Ja, ska vi göra samma sak igen, Volpa? Vi var bra på det. Visst. Fast det hände ingenting, du det. Åh, oh, shit. Nu ska vi backa lite. Vänta, Tachiko, följ med oss två. Vi provar igen då. Jag vill gå upp bakom dem. Jag är inte redo med dem. Oh shit! Oj, jävlar med dig. Åh, vad jag åker in. Vad är det för någonting? Är det en teleport? Yes, de har... Nej, de har skjulten i en lata, okej. Jag fick ner den, Nej, de har ingen sköld generator, men jag tror inte det hjälper. Dada Lucio, men... Ah, jag fick en robot på mig. Han är ihop kvar. Deras 76 har upp. Hey, fuck! Just det, jag kan wallrida. Wee! Så rädd! Åh, jävlar! De gick alla på mig. A fucking sandwich! Ja, visst jag kan wallrida sten. Volblack, följ med mig. Vi tar den här vägen. Jag vet inte. Kör på. Jag gjorde nästan för tidigt. Titta vad som står här då. Vad är detta? Shit, jag gick fel. Nej! I'm lost! Nej, vi får hoppa igenom framför. Oh my god! Aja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 j
Vissa. Och 76. Upp, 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 gubbs! Ni är på fel. Oh shit! Oh shit, det är väl lite bra. Vad bra att vara på att skjuta på oss. Ta med dem, ta med dem. Kika på mig, kika på mig. Ah shit, jag dör. Ah shit. Jag vill bara gå upp. 2 minuter. Vad är deras shield generator någonstans? Den var bakom basen. De brukar, de har det i en av facken där. De har gått till höger längst bak i deras hörn där. Okej. Okay. Vi kanske skulle börja ta ner den då. Därför, här då. Nej, vi kan inte gå här, vi måste upp va? Vi måste upp. Nej, jag sa! Fuck! Kom ner! Jag kan flyga över och leta efter dem. Yes. Kära. Den där.
Inte var det. Vänta, jag är den som inte... Vänta, kan jag wallra dig dit? Oh shit! Du kan wallra dig dit. Jag tror inte jag kan hänga. Nej, jag blev... Fuck! Nej! Åh, hon sög ner dig! Jo, fan vad det suger! Hon fick det perfekt också. Det är ju ingen här bak. Det är ingen kylgenerator. Eller? Jag tog ner den först, men är den upp igen? Två död. Det är bara Ryan. Eller Fete som kommer fram. Shit. Yes, kör på. Jag kommer. Jag håller till dig då. Har du res? Vänta, just det, du inte. Fuck. Jag har inte hemma så länge. Håll där! Åh nej! Ah shit! Alltså Symmetra tar ju inte lite skada. Gud alltså. Jag har snart ulti, så om vi kan få dem samlade så kan vi kanske poppa. Okej, vänta. Kan vi gå alla höger eller? Oh, shit, nej, det är... Vänster. Vänster. Och en tracer. Jaha, då kommer det till det. Jag var väl inte redo. Ska jag gå in eller? Gör så, vi har inte råd annars. Okej. Okay. Jag kan boosta. Oh shit. Oh shit, nej! Scheiss! Skulle ha skickat den bakom istället. No! Fuck. Det är kört. Jag går in. Nope. Jag skulle skicka lite längre bak. Han bara fällde in. Vad var det för bullshit? Panda Bamboo. Man borde banna Hans och Genji och Bastion från Play of the Game. Ja, det stod ju. Nej, det var ingenting. Bastions första och båt. I don't want to hear that. Not a word. Boohoo. Excuse me, Stormrider, för att din fick rätt tack till komma. Eller Ghostcon var det också det hette. Burn. Jag vill inte höra det från någon som har sett Queen's Blade. Low blow. Det kunde varit värre. Klona såg ju Valkyrie Drive. Wow. Jag har ju försett sett på Bikini Warriors, så jag kanske inte ska. Jag har också sett det och jag kör ju jag kör ju Bikini Warriors var rätt skoj. Ja, det gick. Det blev ju enformigt ganska snabbt, märkte jag. Jo, det var det. Jag kände varför jag gav den en chans. Nej, men för att det var ju en parodi liksom. Du vet, om vi tar Queen's Blade eller Seven Mortal Sins, de är för seriösa, men... vad heter det? Bikini Warriors försökte i alla fall vara en parodi, men... Det höll ju så kanske ett, två avsnitt, sen blev det ju enformigt och de... Jag vet inte, det var någonting som inte... Nu ska vi inte prata om freezing heller. Ja, ah, just det. Alltså, varför kollar ni ens på sånt där skit? Fan, vad sällan tiltar. Vi vill se bröst. Vad är det för film är det? Du, Orisa, kom hit nu. Nej. Där tror jag inte. Alltså, är det inte bättre att vi står här uppe på vägen direkt? Just här, någonstans. Jag missar. Okej, okay, jag missar. Jaha. Du tänker där uppe? Du såg inte att jag hoppade skapligt snett eller? Vänta på den här eller? Ja, nej men jag... Typ, var står du nu? Jag måste ju sätta ut den själv för dig. Jag står på bron just nu. Ja, men... Jag ställer mig här i kameran. Här uppe. Jag ställer den här då. Jag har med Genji också. Varför är det så mycket Genji nu? Nej, jag har Genji. Ja, vem... Glorious. Hacker tror jag. Nej.
Som tar dem inte. Inte det. Nej. De har Anna, Free, Reinhardt. De har mig. Farah. Vad har de så healer, sa du? Nej, nej, inte! Fucking mig! Fucking mig, flytta på dig! Jävla! Stoppa henne! Stoppa mig, stoppa mig, stoppa mig! Yes! Jaha? Och sen jävla mur! Fan, jag hatar det. Kom hit! Yes, nice, bra, bra, bra! Stoppa snögubben. Mogla, hylla mig! Nej, jag kan inte dra det på mig själv. Var är du? Nej, det är lugnt. Vara? Vem är som där uppe? En hand står på höger. En färre. Ja, det är en fara. Nu måste vi fara. Jag sa så död. Jag ser inte Reinhardt längre. Jag behöver en kyl här. Jag måste bara rädda. Det var lite av en panikult, eller? Ja. Men Reinhardt i rygg. Ja, jag tror det. Oh, Farah också. Bra, bra. Det kommer en mig åt. Och en mig. Oh, fungerar det mot mig? I så fall är det OP som fan. Ulten kommer. God trämmar. Fungerar mot allt. Allt som nice, nice, nice. Oh shit! Oh shit, den stoppar! Perfekt! Oh my god, jag älskar Orisa! När det först kom ut så tog han skad, så jag bara får man dunsa in i en annan väg. Jag ska stå precis bredvid turret så de tar Orisas turret innan de har mig. Då kommer vi bakifrån. Nu kommer den mig! Shit, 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 shit. Ah, shit. Fick jag ner? Här kommer Reinhardt. Är någon bakom oss också? Yeah. Oh shit, va? Oh shit. Hur mycket skada kan ta? Oh shit, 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 det är någon. Vem är det som slutar? Vad håller han på med? Soldier, det är Soldier, Soldier, Soldier. Jag försöker, försök! Mm, han försökte så hårt! Ta honom, han måste. Nej, jag tog elfkitten, fy fan! Nej! Fan! Jesus fucking Christ, hon gör ju inte skada för en 10 alltså, det är det. Så kommer pappa och förstör allt. That's 76. Du, ja, tack där nu. Ser upp hjärmen alltså. Han är på en killstreak nu eller någonting. Det är så långt, det är så långt, det är så långt, det är så långt, det är så långt. Wow, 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 han har på mig. Va? Nej, det fick jag inte. Nej, nej, jag hänger inte ens. Det är nog kört. Ja, jag hade ingen HP kvar, så det var inte så konstigt att han fick mig. Shit, kan vi stoppa den, kan vi stoppa den? Jag verkar försöka, det är så jävla. 3, 2, 1, kört. Backar, backar. Vad mycket skada ni tar här. Åh nej, vad ni dör här på. Fucking Reinhardt sköld alltså. Vem har du som healer? En annan? Visa någon vän som har bäst. Åh shit, shit, shit. Och det är en drake i dig. Jag trodde jag var utanför dig, ja. I'm so good at this game. Jag fick en Reinhardt, men inte deras andra. Deras hals är död. Deras far är död. Yeah! Good, good job. Jag beror på att släpp lös på mig. Åh nej, nu kommer pappa. Det är 76. Åh, det var så många döda. Alla är kvar här. Ta mig! Yeah!
Fara, fara, fara. Bra gjort. Vart är fara? Ja, vad bra det gjort. I luften. Sådär. Mathis, jag behöver upphåll. Vad sa du? Jag behöver upphåll. Var kör du? Jag står vid det här buskaget. Ah! Han så hittar mig. Fan, hur kan han HSA? Han är i vänster, han är... Oh, där nere. Han är nere för det där skjulet, nere för... Han är död. Han är död. Vad är han här nere? Han som är död, sa jag. Åh. Ooh, it's nice. Ultar. Vem är det som lovar? Det är mig här någonstans. Nej! Kom. Hon har en ult, men... Ja, du vet. Lägg upp den, eller? Ja, jag tror det. Hon är inne i huset här. Nej, jag är klar in i huset. Vilket av dem? Ja, där är han, okej. Okay. Comeback medic fick henne. Oh shit, nej! Oh. Det är något där i buskarna. Ninja, varför är det du och jag som är flankers? Ja, det undrar jag också. Hitta Soldier. Why not? Soldier är till höger om oss, bakom oss. Jag kommer till dig. Ah, jaga mig! Jag kommer här i det andra. Tanke. Han är bakom oss någonstans. Nej, han är där fortfarande. Ninja, han är där framför dig. Ja, jag tar honom. Jag fick honom. Död. Jag missar min sköld. Jag bryr sånt så lite i trouble. Nej. Nej, tack för det ute. Det var ju jättedumt. Det är ju ute. Fuck, den tog vi pengar. Ja, de kom bakom oss. Nej, jag är bort i alla fall. Hon är typ död. Ragnar är tillbaka i huset. Nej! Han är död. Han tryckte på Q. Den är geni. In i vänster topp. Där är han. Där har vi något kanske. Oh shit, that's M6. Bakom oss. Bra. Han död. Nej, jag kunde inte rätt. Vad sitter Rogue out with? Mig. Kan vi... Är de? Han är till vänster om. Måste ladda om, han ger skott. En jävla vägg alltså. Soldier är bakom oss. Vi får se bara bortom från vi. Oh no. Nice. Bra. Sweet victory. Nu blev jag frusen av ulti där. Samma. Ja, vi fick en mate tillsammans. Jaj. Epic. Nej. Come on. Eller har ni ett spel på japanska? Nej, jag vill ha bara Tracer på japanska. Det är katt mig med ni. Dessen tycker jag bättre på engelska. Deja vu, Desko! Ja! Deja vu, Desko! Åh gud, på den här banan då? Vi har Tracer, vi har Anna, vi har... Rutan! Jag vet inte. Hanzo, frågetecken? Vi har Mordotter combo. Too many snipers. I know what I want! Det är bort att Anna regnar. Precis. Så är det bara. Too
Two-man is not med röd text också. Det var... Okej, toggle. Så där är shift är sonar och höger är split. Perfekt. Och så... Men behöver healers eller vad? Jag tror vi har healer. Det här kommer vi ta ändå, lätt. Grejen, jag är ju sämst som sniper, men jag kör det i alla fall bara för att träna upp mig lite nu. Vad känns det? Va, du såg ju din McCree, den har vi gott, like. Ja, men det var ju ingen teknisk sniper. Den här måste ju, för att Widowmaker och Hanzo, då måste man ju charge upp tekniskt. Och så man slö också. Och de har inte flashbang heller. De har en Hanzo och en Mercy. Two, one. No. Så här. Uff. Är det ton här eller vad är det? Ja, det är ton här, men vad är monterat? Åh oh, shit. Har vi det framme hos oss till höger? Mm. Ja, jag bestämmer. Han står till höger. Glada. Där dog jag. Deras Mercy död alltså. Torbjörn död också. Ja, nice. Bra. Aj, shit. Slipper honom. Svenska avskan. Den där fula råttan död. Han ser död bra, let's go. Jag blev skjuten av McCree. Var är McCree? Jag går topp. Kolla. McCree död. Åh oh, shit, det gick inte. Jo, men... Det var alltså fastnade i fällan. Ja, där uppe är de allihopa. Ja. Förutom en Junkrat! Kan han? Stämmer vart han vill gå. Bra. Poppa ner dem. Det är någon till höger om oss. Marisa. Det är nice. Död. Han så död. Fuck, jag missade den där totalt. Shit, shit. Nice. Vad fan var annat ulti? Adrenaline boost tror jag det är. Ja, yeah, du ger en boost till... Som, det är som, är det inte som Lieutenant Morales steampack? Okej. Okay. Jag tror det är så. Den som är boostad får damage boost då. What? Hanzo. Åh jävlar! Nice. Han stopp. Han är drog. Åh, han ulta. Fan, ta han. Bra, bra, bra. Åh, tack. Till höger, Jankra till höger. Och en till vänster. Torbjörn. Och rissa till vänster. Bra. Oh no, oh no! What? Jag är alltid redo. Vad? Försöker jag junkra ett tankar? Fuck. Det är mig! Så, jag räddar dig, tror jag. Och så kommer det! Aaaaaah! Ultar! Nej! Oh shit, bakifrån! Mm! Jag drog en jävla jam, eller? Fuck, Niel! Där stod han. Ja, vänta. Fuck a duck! F1
Famous last words from Kamina. Oj, spoiler, fuck. Oh my god, han dog. Oh my god, den personen. Oh my god, jag missade alla skott. Nej, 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 fuck. Fuck, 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 fuck. Vem som helst annan. Oh ja, high five. Mej kommer, Mej kommer. Mej kryt upp, Mej kryt upp. Nej, jag har någon att spela. Okej. Jag tror det var en tur. Får vi sälja lite då. Mej, Mej kryt bakom oss. Ingen. Han drog upp den där stunden. Nej, jag hann inte rädda dig. Han var för upptagen med dig. Fick jag någon? Mig i livet fortfarande. Ja men sluta upp med det där! Fucking fressonen. Mercy log. Mercy dödens död. Yes, fick mig. Bra. Flottan död också. Torbjörn bakom mig, göteborgare. Ja, han är död. Farlig, farlig, okej. Okay. Där i luft! Oj! Jag kommer inte få play of the game för att det är jag som spelar hand som helmen. I'm learning. Vad vill jag ens veta? Men är du jävla god eller? Jag precis dog allihopa. Så. Just ja, det här var inte kul att se. Hade det varit en pro Hanzo, då hade han ju varit död där vid det skottet, men det gick inte. Åh, kolla, det är bara blått. Inga röster kom in, det är bara från oss då liksom. Så, nu har vi. Perfekt. Nej, så förstör någon det! Och nu... Ja, var det gött? Yes. Hej det. En ny lootbox. Loot snacks. Det är loot snacks. Oh. Ja, lootbox. Lootbox. Kom igen, Erik. Bara skräp. Skräp. Jag fick guld. Hur mycket? Jag fick ett. 50 guld. Coolt. Try me. Vad är Junkrat? Eller Garrosh? Så är det Garrosh? Yeah. Garrosh är cool. Åh, oh, där. Jag vill inte ens. Jag vill inte ha Garrosh. Nej, hey guys, kollen är på något bra nu för tiden. Recreators. Speaking of which. Idag också, jag har inte hunnit se det idag. Åh, oh, yeah, det lät rätt intressant. Ja. Vänta, vad sa du? Recreators och mer. Damashi. Ja. Ja, jag fick en Gerald. Sakano, säsong 2. Manga. Jag såg första avsnittet, är det värt att följa? Sakano? Nej, alltså är det manga, sensei. Är det manga, sensei? Ja, jag tycker det var helt okej. Jag får Oreimo-vibbar av det. Är det ungefär samma sak, eller? Det är exakt samma sak som Oreimo, fast mycket sämre. Ja. Så det är bara incest, alltså. Let's go. Ska vi säga om nya Attack on Titan. Hinako Note, såklart. Just ja, det var ju det du sa förra gången. Det enda jag ser av Hinako Note är de här små reklamsnuttarna när de typ håller upp folks tänder och grejer. What? Jag tror det är de nästa avsnittsnuttarna som de lägger upp på Kadokawas YouTube-kanal.
Och det är en bild när bara någon sticker in händerna på någon annans käft och håller senet händer. Det är allt jag vet om mina konaut. Så du menar... Det där lät inte bekant, nej! Tungvrickare. Tungvrickarvideorna på Kadokawas kanal. Ja. Ja, nej, de har jag inte sett. Vad fan vill man göra? En annan, vad heter den? Zero. Den är rätt mysig. Den är mysig, men den är rätt bra. Vilken är? Zero. Fantasy-serien. Bara Zero. Zero Karahajimro. Precis. Vänta, vad är Rodogs högerklick för någon attack? Vad heter det? En liten boll som exploderar en bit. Okej. Okay. Så det är som om man står längre fram och skjuter ett vanligt. Perfekt. Som man ska högerklicka om man pullar in någon, är det det? Är det bättre än att vänsterklicka så att säga? Nej, vänsterklicka är bättre om du är närstrid. Okej. Okay. Om de är en liten bit bort så högerklickar man. Okej. Okay. Men jag tänkte för att, med tanke på att om man är boll och man har pullat in dem. Nej, om du träffar med den bollen så är det bara... Okej, okay, jag är inne på punkten. Vi har råd av bakom oss. Du vill explodera i ett skott först. Oh shit, jag trycker på fickan. Tada! Shit, jag dör snart. Nice heals! Ja, det är jävligt svårt att hela allihopa. Och där är. Men jag har rest väldigt snart. Mm. Jag tror. Nej, shit, jag höll på att heala. Jag ser. Tracer på min röv. Så jag dödar henne. Men du är Tracer. Jag är Tracer. We're all Tracers now. Mercy Bay. Jag har bara också en tracer. Och jävlar, jag har en tracer på det. You get the feeling about deja vu. Jag är död. Jag kommer. Ja, Svån gör det där uppe. Tjockis kommer. Ja, oh, jag ser dem. Oh shit, ja. Tracer vill ha menar. Oh shit, vem sätter vägen där? Ah! Oh, det var inte bra. Oj, nu dör vi. Det är sällan. Aj. Och satte jag en väg i vägen. Jo, jag skulle just toka alltså. Jag var typ en sekund för trög innan jag märkte att vägen var där. Jag tror jag ställer mig bakom så länge. Frys ulti. Jag ser det kanske. Oh shit. Oh nice! Fuck! Nej, så kan man... Rodhog använder sin ult. Rodhog använder ult. Ja, kan försöka döda den. Ja, han dog väl. Ja, jag missade. Shit, oh shit! Va? Så ser det där. Oh no. I've got you. Hello there. Let's go. Wow. Ibland blir man träffad av junket. Nej fan, nej jag blandade ihop det. Det är inte shift. Men det gick bra i alla fall. Jag är ulti redo, så att vi kanske ska pusha på nu. Hem på mig. Nej! Rodan fick mig, han är så låg. Nej fan också! Det är bullshit! Jag har ulti bara, jag vet inte jag kan komma in från vilket håll som helst. Get this bitch! Oh shit, vi måste gå på objektet kanske. Nej, jag fick in den. Fick honom. Oh shit. Oh shit, jag studsade. Nej! Oh. Jag ska ju skjuta när den studsade upp, den jävla. Han hoppade med den. But Australians can't jump.
Jag vet inte om jag är bekant med den visdomen. Jag kommer ihåg förra gången Tachikomatic, du vet, det är alla australiensare är ju samma liksom. Roadhog är ju Junkrat och Roadhog. Can't be racist because he's Australian, mate. Ja, då kör vi dubbla australienare. Oj, good day, mate! Oj, you're bleeding gravy! Fatso! Stupid bloody spy! Är det en Teotor? Ja. Och alla på höger, okej. Okay. Och jag är på vänster sida, det är inte bra. Oh shit! Va? Skölden gick. Sådär, okej. Okay. Är jag själv här? Nej, det är den nu! Det är en Lucio. Jag försöker få förlär på bomben, men det gick. Oh, vänta, jag ska inte vara här. Jag ska gå på mitten, tror jag. Oh shit, vem är det där? Är det pappa Sold 6? Jag måste ta Sold där. Fuck. Vad gör de här inne? De har kul. Oh my god, de kör över oss. Jag tog deras roll. Men tog någon deras soldier, för han är på höger och irriterar. Den är här. Har ni? Så han sköld, och så dödar mig. Åh, jag har stuckat! Åh, jävlar! Fucking trasser. Men det är lugnt, vi är en mot en. De har ingen Zarya. Nu kör ni det. Oh, okay. Kom in. Det var en Roadhog där. Jag ska inte göra någonting med den här skölden tydligen. Oh, men! Shit! Nej. Och så kommer Lucio från ryggen. Fan! Hur jävla mycket tar den där skölden? Ja, ganska mycket. Men jävla soldier är lite jobbig också. Ah, det är lust. Hjälp mig. Fuck, jag trapp. Soldier på höger. Jag går till på honom då. Taking the point. Oh, nice. Ha! Mm. Fuck you, soldier! Oh, man. Yeah, oh, shit, där kommer den. Nej. Oh, han kommer runt på mitten av pointen. Fuck! Nej! Jäkla däck, alltså. Jag blev däckad. Vänta. Shit. Jag kommer med ulti och kör bara in. Deras prov var ganska... Nej, så kom den. Yes, jag fick henne. Spacer, sluta fara en hore. Kom igen. Nice. Bra. Killar. Nej, inte soldier. Sorry. Jag såg det någonstans. Han står ju fortfarande i samma jäkla hörn. Men hur studsar hans bomber? Jag fattar ingenting. Åh nej. Nu snälla dam också. Jag är på punkten, Ta health point. Okej. Okay. Health point. Healing. Jag behöver healing. Healing pot. Total biscuit of rejuvenation. Tracer kommer
Punkten. Jag är så fucking rädd! Jag Nej! Det var värsta kött från den där inne. Nej! Alltså får de pointer så har ju många av dem vunnit. Ja, det är härligt. Snuskigt gjort. Ja, det var säkert ännu så upp i början. Kan det vara Trump var högt finger med i spelet eller? Tack. Kan han build a great wall? Den försvann. Den försvann. Jag behövde stacka om mig igen på den. Jag fick mest healing done och slog mitt carrier average med Roadhog. Vad fan? Kan vi invita mig igen bara? Vänta, måste vi leva som grupp då? Nej, men det lever automatiskt. Aha. Tryck på O. Vänta, nu sitter jag fast i en lås i en laddningsskärm. Oh no. Oh no. Har allting gått på helt enkelt? Det är inte bra. Är det bara jag som är fast i en laddningsskärm? Nej, jag också. Okej. Okay. Eller var jag fast i laddningsskärm? Jag tog bara det i game så kommer. Leave game? Okej, okay, leave a screw. Prova det här då. Då kan jag länka på Discord medan vad jag... Vad jag har bevittnat av mina konauts. Ah, det där då! Vänta. Letar jag också. Din beskrivning var ju så jävla. Nej, vänta. Det var ju en endscene var det. Det där tror jag inte är med i serien, utan det är en endscene. Ja, att... Något sånt. Fan. Jävlar, det kollet. Det är så shit. Det där ser så jävla konstigt ut när tänderna är så här icke-moe-tecknade. Ja, det kan man säga. Det där ser ju riktigt creepy ut egentligen. Det är den nya fetischen. Speaking of fetish, Seven Mortal Sins. What the fucking bullshit är det? Är vi alla här eller? Yes. Va? Jag är för fan i en svart själv när jag killar det. Jaha, jag exekutar gamet, så du måste nog också göra det. Nej, så rejoinade jag. Ja, jag tror det. Spelet har nog buggat ur det. Jaha, lämna en till gruppen, eller va? Ja, skitsam. Jag är med i er grupp nu. Du är i grupp, men... jag var också i grupp fast jag var fast på skärmen, så jag stängde av spelet helt. Men jag är med i min grupp. Ja, ah, men det är bara söker någon gissning. Ja, men jag är redan i verkligen. Jag är med i gruppen. Nej, vänta, stopp, stopp. Han är fortfarande på... Är han på svart skärm då? Nej, men det är fullt. Okej. Okay. What trigger is this? Nej, Matthews, har du slutat spela Heroes of the Storm? Nej, jag är lite av och till där, men jag brukar inte köra så mycket quick play med randoms, utan jag bara kör ju bara mest med andra i så fall. Yeah. Jag tänker hellre en bot än en no tryhard fit, så att ja. Vad är hellre en bot? Sen så man blir ju lite less efter att ha kört alla Nexus Challenges också. Ja. No. Nej, men fan vill man spela?
trodde var min healer manager. Jag trodde du blev trött på healer. Det är min healer. Kasta här så ordning själv. Så vill du spela healer? Nej. Jag är Reinhardt. Okej. Okay. Du kommer bara döma mig i tystnad väl. Exakt. Ska den där spela Mercy? Oh god. Oh my god, den resten var bara två stycken som dog. Oh. Jag har gjort hela tiden. Precis. Kommer du ihåg, vi var i första uppdraget med Tracer. Jag kommer inte ihåg för jag var inte med i det. Jag hade inte spelat då. Det var ganska spännande. Svårt. Turn your head and cough. Oh, det där är bästa emoten. Okej. Okay. Wow, vad en dum. Ja, det måste inte det. Kom. Tror Reaper kommer komma till höger om oss. Ja, jag kan stoppa honom när han kommer. Nej, han är här. Oh, snipern fortfarande. Vi har också en sniper, men han är borta. Oops! Jag fick en! Oh shit! Vi har någon topp. En Widowmaker topp. Det står för oss på bron. Finn henne, jag hade inte henne. Han är älvsnåpe. Han är fucking bäst. Tack. Ja, där. Oj! Oh shit, de är här nere. Oh, Widowmaker är här tillbaka också. Har vi någon här? Oh shit, Jenny på mig! Vars är ni? Yeah, jag fick honom! Okej, men det kommer jag komma ut. Kan jag ulta dem? Yes! Yes! You do not deserve to live! Diva. Du har två healers, så du kanske förtjänar den. Vänta, vi ska säga Ninjo. Det där blåa du har på, är det en sköld? Är vi HP-baren alltså? Ja, mm. Okay. Det gillar sig själv. Åh oh, shit, åh oh, nej! Ultri då. Mörsar lite uppe. Genie är bakom mig, Jag sitter fast här. Jo, jag ser honom. Åh, han ultar. Han är på mig, aj! Is that a Genji Pro? Is that a Pro Genji? I hate Pro Genjis. Freaking Genji alltså. Vi fick Genji. Efter att han tog tre stycken. Jävlar. Widowmaker. Åh! Nej, jag vill inte dö längre. Åh shit! Spring. What the fuck? Wow, hur långt når den där då? Den är ganska lång. Wow. Nej, så kommer han på andra sidan. Här, healer. Ja, men själv är ner. Åh, soldier ult. Åh oh, shit, Genny på mig. Åh, wow. Oh, jag har en Widowmaker på mig. Nu då? Åh oh, shit, backa. Oj, fuck. Jag hade Genny med. Åh, vi har en trackboard. Vi har någon bakom mig, är det Genny?
Jag har på mig, jag har på mig. Åh, Diva på mig. Widowmaker fortfarande där i hörnet och försöker göra det svårt för mig. Widowmaker sniper fortfarande. Ja. Sniper, no sniping. This is a revolutionary idea. Har någon henne? Mercy! Oh shit, nej! Jag hittar Genji! Hjälp mig, hjälp mig! Hjälp mig! Hohoho! Ja, don. Right top, Genji, right top. I made a terrible mistake! Ja, det gjorde du! Widowmaker rakt om för oss. Oh shit, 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 shit. Nice. Oh shit, jag hoppar in. Det är inte bra. Åh, de ultar. Mercy ultar. Wow. Oh my god. Knappt den där fire striken. Det var bara gick in i den. Är en Genny topp? Jag får fortfarande toppa det. Vad är det, Norisa? Det är någon ovanför där, i gången. Min sköld kommer gå. Ja, Genji, Genji bakom oss, Genji bakom oss. Jag ser den här på honom. Bra gjort. Bra, ni fick honom. Bra, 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 bra. Fortsätt på, bra. De har Norisa. Oh shit! Flytta, flytta, flytta! Ultar. Oh, nice. Stabil. Widowmaker där uppe. Fem. Hälften uppe. Rakt om för oss på en jävla... Oh shit, nej! Jag har på typ plan. Oh shit, jag har Genji på mig, Ja, han är ulti. Ja, fick samma. Åh, Soldier också. Åh, oh, det här var inte bra, det är inte bra. Åh, oh shit, jag dör. Åh, oh, Widowmaker sniper mig. Widow är till vänster. Och Genji till höger. Nej, okay. Vad gör de här? Oh no. Oh no, it's spaghetti Oi. Bli inte sniper. Fuck. Hello. Du själv? Nej! Jävligt. Ja, Widow kommer försöka flanka ovanpå. Ja. Det är någon på höger där, vem är det? Vad gör hon här? Jag tror hon är bakom. Åh, Widowmaker tog någon. Nej. Hon stannar på bakom. Var är hon? Ja, hon är vid en annan. Åh, shit. Hon är på mig, hon är på mig. Åh, Genny är på mig. Ah shit, nej! Genji är ett tråkig, jag fattar ingenting. Fan, vi måste ta Widowmaker där, Genji hon är på mig hela tiden. Ser du Widowmaker där längst bak? Ja. Emil, jag kommer dö! Oh, jag ser lite upp. Nej! Där kom det med! Men där är inte bort. Oh shit! Jag skulle inte hitta ett misstag. Åh, Genji är här! Kastar över en svans med. Döda dem. De är på mig. Widowmaker på mig, hon är längst bak. Mm, han död. Såg jag nu. Tack. Oh shit, alla är på mig. Genji fucking log. Genji är framför dig. Han log som en stjärna. Och han studsar på dig. Jag kan inte! Vänta, Tachi, jag kommer. Vänta, Tachi, kom med.
Vi flyger upp. Okej, jag gör inte det. Nej! På väg, stoppa! Jag ser! Ah! Nej, han strakar blivit uppe. Oh my. Oh shit, jag sviver han fel håll. Jag kommer till. Oh, nej. Fuck! Jävla Orisa. Orisa till vänster. Oh nej. Bleed Earth Shattered. Bullshit, bitch. Vi fick honom så att det är nog värt. Fan, är Widowmaker någonstans. Lida Sällan 76. Är det nya va? Sällan 76. Oh shit, någon är på... Jenny är på... Oh shit, soldier! Oh, mercy. Quit! Oh shit. Överlev, jag har ulti också. Överlev. Eller överlev, ni kan dö också, för jag har ulti, men... Beautiful. B-E-A beautiful. Winky face. Snodde mitt. Is that a probe, Genji? I don't like him. You have my shield. And my axe. And my axe. 12,000 healing done. How much? Jesus Christ, and a soldier out heal me. What? Yo! Han hade 12 000, jag var på 10 000. Hur i hela friden som han gick det till? Bara för det, då ska jag prova Genji också. YOLO! I'm a good Genji. Vill du ha allt ansvar? Precis. Boosta inte mig, för jag kommer dö direkt. Det är det som är poängen. Vi kör båda våra ults och så bara BOOM! Dö direkt. BAM! BAM! Hello brother! You almost killed me! Jag älskar så... Kogina, jag har lite godis. Gör ni såna här lore emotes egentligen? Du måste equippa dem i menyn. Okej. Okay. Så har man hotkeys. I need healing. Jeebus vad de har folk. Rinse dancing? What? Nej, okej. Vad kör de? Oh, nice. Var fan är de? Det var en jävligt bra fråga. Ja, ingen här framme i alla fall. Vänta, det står reinstansing för mig. Försvann de? Ja, yeah, det kan ha varit några av dem som disparade. Är det där de? De är en sniper. De är Genji också. Nej, oh shit, vi har en annan. No.
We don't make it here again. Let's just... Don't it. Jag ser inte vid de interna. Jag ser Genny. Nice. Och shit, triple kill från våran random. Han är så dum alltså. Ja. Någon av dem. Oh shit! Oh shit, vi har ryggen. Kom igen, ja, jag fick McCree. Det är så pinsamt när man inte lyckas se. Shit, vad är det där? It's okay! I need healing. Nej, det var inte jag. Det lät jävligt bra det där faktiskt. Det var spot on. Impersonation. Hello, Tachiko! I am moving the payload. You are moving the payload. Here we go. Whoa, where's the bugger? Oh no. Oh shit! Ooh. Got a crazy game. Oh no. Ah, shit. Jag backar. Jag är alltid redo. Låt en ninja gå först. Ja, tack. Jag kan slunga dock. Nej, ja, vem fan var det som här? Jenny. Ja. Varför tar han vägen? Ändå, bra. Jag kan inte träffa mina shurikens. Det är det. Oh shit, de är Widowmaker uppe. Oh shit! Oh. Okej, okay, nej, jag tror jag ska vänta tills ni kommer upp. Jag behöver en... I need healing! Exakt. Men vadå, jag eliminerar sällan. Hur fan lyckades jag med det? Nej, det var han som... Ursäkta. Oh my fucking god! Damn it. Jag kommer bli nedjagad. Jag måste stoppa Widowmaker där, okej. Okay. Widowmaker måste dö. Jag går på henne, jag ska se om jag kan gå runt och så stoppa henne. What the shit? Nej, det kan inte... Fuck! Det var inte bra gjort av mig. De fick spela det som faktiskt började spela spelet. Jag behöver healing. Börja mot. Vad fan? Du fick ingen heal. Nej, för jag ska kunde inte se dig där uppe. No heal for you. Jag har inte kunnat hålla den. Jag hoppas att vi hade sniper-healing. Men jävla Genny, han är ju överallt. Vad fan är det där? Ja, ah, det är resten jag inte skit om. Vart är Widow? Matthews, är du fucking redo? Är du fucking redo? Okej, okej! Om jag kan hela runden inte bara... Nej! Nej, men ska jag spå... Oh shit! Do it. Okej, okej! Damn! Som hade en kontring! Damn! Oh shit, nej! Jag healar dig! Oh shit! Jag blir snipad! Fuck! Ja, det är långt, jag har 4 minuter på oss. I have taken... Vi har ingen tank. Nej, det har vi. Vi har diva, men vi ska se här. Ja, gärna till. Här då. Ja, deras Widow fortfarande kort efter. Ja. Hon är död. Gå, gå, pusha på. Ja, då var det det då. Vad fan kom? Nej, never mind. Vad fan då det är ens? Han är så. Sneaky McCree. Ska jag rotera karaktären? Ja, det var inte på honom. Fan vad de pushade ut mig. Orbos är
Var är Widowmaker? Där uppe som vanligt. Jenny är one för oss. Oh shit, jag fick deras ryska. Jag är fast med McCree, Jag är fast med allihopa här! Hela familjen! Fuck! Varför är alla på mig? Det är mobbing! Det är som Boken och Hero Academy all over again. Nej, det är inte alls, jag vet inte, jag har inte sett det. Va? Nähä, okej, okay, jaja. Genji, håller han på mig. Fuck, jag blir sjuk. Nu är vi tre tanks. Ja, jag trodde det skulle gå bra med tre tanks. Vi behöver komma fram. Eller? Nej, jag sen jävla ner. Det är lite kul. Den har ryggen också. Fucking Genji. Uh-huh. Ingen själv. Går runt. Oh shit, we don't make it. Jag är på pointen. Jag är typ fel där. Jag kommer också med typ. McCree top också, bakom oss. Jag sitter själv här också. Aj. Ja, de har inte ulti på. Jag hatar Gaming. Nu dog Gaming. Behöver en till healer eller ska vi köra tre tanks? Nej, skojar du med mig? Kör på. Hur gjorde de så mycket skall? Nu tar Porsche vid det här. Bakom oss! Nice, fick honom. Nej, han är kvar där bak. Oh, Widowmaker top. Jag är ultrid också. Med död. Genji vänster. Genji top. Genji ovanför oss. Murder everyone. Där kommer han. Ulta honom tror jag. Nej, det gör inte alls. Dead 76. Oh, vilken push. Yes. In your face. We won the game. Typ. Vi carried them random säkert också. Ja, ah, såklart. Det där jag vaknade då. Jag tog den där sprang. Våran random var bra också. Fick fyra guldmedaljer. Epic! Hur ser man hur mycket andra får? Va? Nej, det blir stor det. Ja, de fick ett kort stod ens medalj. Jaha, okej. Jag fick ingen medalj alls för sög. Men du spelade ju Genji. Vad var det som gick fel? Jag vet inte. Är det inte en play to win eller vad nu heter? Play to win vinner. Nej, för jag har ju redan betalat. Jag betalar inte mer från dem så att säga. Ja, oh, hade inte rätt skin kanske. Ja, ah, det var nog det. Grejen är, jag kan inte spela bra offense. Defense så där. Tank support. Ja, oh, nu är Trans på deras lag. Va? No! Traitor! Fick vi en level 4 också, då ska vi se. Vad ska man köra? Vilken är Garden? Det är den här. Fuck it, YOLO! I'll be watching over.
I'm not a miracle gun. Fallo. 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 Ah, fiskar så hur den typ. Åh oh, nej nej. Shit. Okej, okay, du är där. Det var mera. Ja, det är bra om man stannar kvar och inte går ner i hålet. Dödar sig själv. Någon på punkten. En till Genny är igång. What the fuck? Kan vi inte banna honom? Oh shit, är jag själv? Nej! Kom med trasser, trasser, trasser. Diva inte död. Diva är död. Oh yes, jag har er. Mig kommer, mig är på mig. Oh. Nice gubbe. Är det våran... Ja, det är bara... Det är sällan som... Sällan som bombarderar oss. Oh. Shit, jag kommer där. Varför nu? Varför gör du det där borta? I deras bas. Vad gör du där? Roman. Damn it! Oh shit, diva. Oh, det är någon på mig, det är någon på mig. Mig är på ryggen. Höll där. Åh, tack, det var superbra. De är på mig. Åh, de är så fint. Genny är på mig. Fick du Genny? Jag tog. Åh, de vidde mig där borta. Fall back everyone. Akta Tracy, det går folk där. Det är inte vår Tracy. Men fan, jag var bakom väggen, kom igen! Det är någon på punkten, diva på mig! Oh shit. Nej, vänta! Ah, jag stannade. Oh shit. Fucking McCree och May var på mig. Nej, så dör jag precis när jag ska dra ut. Tack. Yes! Nej, jag blir instängd. What the fuck? Volbla, hoppade över kanten. Nej, jag sköt mig själv med min egen raket. Men jag dödade salaten samtidigt, så det var det. Det var vurf. Oj! Jag fick i den! Oh my god! Wow! Mein Gott! Jag rullar kanske om det. Nej. Han är inte redo. Pew pew pew! PewDiePie! Jag kan få en arm istället. Så. Jag ska gå ut i marken också. Det är svårt att sikta sprays ibland. Ja, du har inte hittat det skulle. Nej. I'm taking care of you. Vi är pharmacy igång! Aj.
vuxna. The pharmacy, kom till mig! Ah, på punkten allihopa. Gen i rygg, gen i rygg. Gen är lite överallt, jag vet inte vad det är. Gen är död, eller? Nej? Nej, död. Nu är han död. Oh shit. Men de har skjutit överallt, du. Ja, vänta. Rest redo. Han visste att jag var här! Nej! Han gjorde samma sak igen. Nej. Nej, jag fick mig crease eller något. Shit. Jag kan bara resa en som är nere. Genie bakom oss. Kom till mitt istället. Vem är Zenyatta? Där. Ja. Oh boy. Han missar. Oh no. Jag har det. Perfekt. Ja, ändå. Nice. Nice. Deidaratta har bytt tre gånger nu. Först var Tracer, sen Genji och nu är han McCree. Det var kul. Det var shit, var alldeles långt fram nu. Det är en Hanzo. Det var en Hanzo. Den där är Genji. Ja, McCree försöker flanka här uppe. Han försöker nu vänta. Shit. Ja, backa. Ja, vi kör. Oh no. Jag är rädd. Nej! Tainun! Jag gick ju till en soldier också. Han gick där uppe alltså. Jag tror jag drar härifrån. Om jag kan. Ja, han dog. What? Kom, fick guld på mig. Jag kan hjälpa också, då så, då kör vi. Är McCree död eller? Nej, vi har honom. Alltså, våra McCree. Han lever. Då dog alla dem. Tar vi det här gubbar. Gubbegänget! Bakom mig. Nice. Reaper. Jag hjälpte honom med det där. Jag röstar på mig själv. Det kommer inte med han. No epic. Mercy versus Roadhog. Well met! I've got my eye on you. Super! Loopbox? Oh, det var loopboxes. Hur länge har vi kört nu? Klockan är 10. Jag fick Orissas dans i mot. Åh, kan man få dans i mot nu också? Ja, alla fick en dans i mot. Ja, den såg ju lite speciell ut. Jag tror jag måste dra, ja. Men ska vi spela i alla fall? Yeah.
Ja. Jag funderar också på om jag ska ta en paus. Paus i gamandet? Ja. Widowmaker kör ballett. Okej. Okay. Yeah. Jag gillar Tracers. Jag kör Reaper. Reinhardt. Reinhardt så riktigt. Reaper, han bara tappar med foten. Det passar väl honom. Ja. Reinhardt sa du. Sweetheart. Åh, oh, ja. That is so him. Jag kan inte kutta dig bara. Ja, du har en... Jag har ju yxan. Ja, Bloodheart. Och sen kommer väldigt närgångigt där bara... Kyss, madame! Nej, det gör nog lite ont. Jag suger den här dans på... Oh my god. Musiken passar till Soldier 76 dans. Då har han en farsa alltid. Just det, exakt. Oh, Winston kör ju... Är det... Jag höll på att säga att bug, men det är inte stämmer inte. Nej, Twister. Twister, just det. Nej, men jag tar en liten paus. Får vi se vad som händer. Tack för gamet. Yes. Vi hörs. Hi. Hi. Vi ser här. Blir det här? Nej, så där blir det. Så där. Så gör vi så här. Jag kickar mig själv från gruppen. Boom. Det är för många som gillar Overwatch tydligen. Jag ska ta lite lugnt. Det är inte samma entusiasm när det gäller StarCraft. Lite synd. Jag pushar det så hårt men ingen hookar. Jag har aldrig varit en RTS. Ja. RTS? Nobody plays that anymore. What? Say what? Spela MOBA-system. MOBAs? Nej, nu får det vara. Ja, ah, just ja. De hade ju släppt in uppdatering för... Alien Infestation, eller vad den hette. Mm. Jag vet inte, för att vi spelade fyra pers ett co-op-spel som i princip var alien-baserat och man såg snett uppifrån. Alien Swarm, så heter det. Är det något som låter bekant för er? Jag har hört talas om det, men jag har aldrig spelat. Okej, okay. För att de har ju uppdaterat det nu. Reactive Drop, som är en... Det är lite mer banor och man kan köra upp till 8 pers. Okej. Okay. Så att kanske det är nästa duk. Ja. Yeah. Mm, yes. Vad det ser ut som att... Left 4 Dead-aktigt, fast tredje person. Mm. Måste lämna. Blås. Ska se här. Kanske ska kolla Recreators också, just det. För jag håller uppsikt också, för de kommer väl ta ett break snart, för att det är ju 22 avsnitt också. Mitt sådana här så tar de ett break och plötsligt ska de dela upp det i två säsonger. Ja, yeah, det har blivit trend. Eller en vana. Hemskt. Men Recreators hade nog ganska spännande premiss. Fast jag minns inte vad den var.
Vanligtvis är det att man, om man ser på Sword Art of Nine eller Log Horizon, de fastnar i ett spel. Men i det här så är det att skapelserna från anime, manga och spel kommer i vår värld. Just det. Så blir det en kulturkrock där liksom när de möter sina mangakas och det där. Och helt plötsligt man har en magical girl, man har en stor mecha, någon psykologiskt störd tjej eller psycho tjej, någon sheriff slash mördare, jag vet inte, eller detektivmördare, jag vet, han var väldigt speciell. Så har vi någon från typ Persona, känns det som väldigt, och så någon riddare liksom som är en saber lookalike nästan, eller inte lookalike men tryhard. Ja, det är väldigt väldigt olika premisser, vilket är spännande. Plus att öppningstemat är ju kick ass. Ja, men då så. 8 avsnitt ut. Det är som min lilla diamant, så att säga. För att det är lite som Shaika. Det känns som att det kommer vara overlooked och lite underskattat. Trots den där premissen. Så att, nej, den ska jag spara och njuta av. Jag ska hitta på något annat. Ja visst. Good game today, gubbs. Yes. Bye. Bye.